Alice kommer till Globen i Stockholm och till Skandinavium i Göteborg. Aldrig tidigare har så många av Disneys älskade sagofigurer varit med på isen som nu, när Walt Disney hyllas i en färgsprakande jubileumsföreställning. Köp dina biljetter nu, följ med på ett fantastiskt Disney-äventyr som du sent ska glömma. Disney on Ice, 100 years of Disney magical moments.